495 000 cirka. Station utan krimper från Claes finns från 2,1 meter upp till 10,7 meters arbetsbredd. Körande ekipage har 8,1 meter. Manövreras direkt från traktorns hydraulik. Aktiv flot hydrauliska avfjärden som regleras till körning. Blå stark underhållsfria maxkapital från bästa sidan. Och behovet är runt 170 hästkrafter för dessa här. Och prislappen ligger på 425. Men då behöver du ha en hack Förskjuten tallriksplacering för att optimera flödet genom maskinen. Individuellt flöde av höger och vänster sida. Och sen har vi då den som sitter i fronten. Arbetsbredd på 3,1 meter. Lämnar en sträng på 1,2 till 2 meter. Krimper med fiberroterande stålfingrar. 2 varvtal på krimpern. Manövreras enkelt med växelspak. Justerbar motor i 5 steg. Sen kan ni väl flytta fram en 5 meter till. 1 eller 2 strängar. Fördelen är att det är mindre risk för jord- och steninblandning. Arbetsbredden är 10 meter på denna maskin. Strängarna kan bli från 3 meter, eller det tar från 3 meter till 21 meters bredd om man kör fram och tillbaka. När man transporterar den är den 3 meters arbetsbredd. Körhastigheten varierar från 3 till 20 km i timmen. Effektbehovet är 90 hästkrafter vid plan mark. Är det kuperat behöver den bättre effektbehov. Den väger 4700 kilo. Och maskinen kostar ungefär 890 000. Du kan gå nästa. Du kan gå fort med svängläggaren.